Nu ska vi presentera de sågaggregat och timmerfräsare som vi har i vårt program. Stil 066 är den motorsåg vi funnit idealisk för solosågen. Lätt startad tack vare pysventil och elastostart. Motorn är på nästan 7 hästkrafter. Svärdlängd upp till 90 cm. Stil 066 väger 7,5 kg. Stil 088 med en cylindervolym på 120 kubikcentimeter och hela 8,6 hästkrafters motor är en av de allra största motorsågar som tillverkas. Rekommenderas framförallt till sågning av övergrovt virke. Huvuddelen av de sågverk som vi levererar till kunder i Skandinavien utrustas med elektrisk motorsåg, Dogosol E5000. Elsågen har bättre driftsekonomi, motorljudet större i omgivningen och kapaciteten är betydligt större än bensindrivna motorsågar. Märkeffekten 5 kW innebär att man kan, i de driftsförhållanden som normalt gäller vid sågning, ta ut betydligt större effekter, faktiskt ända upp till 10 kW. En trefasmotor ger nämligen upp till 3 gånger märkeffekten innan den stannar upp på grund av överbelastning. När motorn körs med större belastning än märkeffekten stiger temperaturen i linningarna. E5000 är försedd med 3 temperaturvakter som bryter strömmen om det blir för hög temperatur i motorn. Logosol har levererat tusentals sågaggregat med ABB:s lätta 5 kW-motor. Endast någon enstaka motor har behövt bytas ut. Den jämna gången på motorn gör att drev och kedja slits mindre än på en bensindriven motorsåg. Till E5000 finns en elektrisk matning som fjärrstyrs från ena änden av sågverket. Farten kan justeras under sågning. Med elektrisk matning tar sågen med sig brädan på returen, vilket ökar dagsproduktionen ytterligare. Bandsågen BS320 ger solosågen ännu högre kapacitet. Den sågar mer än dubbelt så snabbt som de starkaste kedjesågarna. Sågsnittet är bara 2 mm. Den största stockdiametern som kan sågas med bandsågen är cirka 35 cm. Det innebär att bandsågen normalt kombineras med en kedjesåg. Just kombinationen med kedjesåg ger faktiskt en speciell möjlighet. Bandsågsblad är mycket känsliga för jord och sand som kan finnas i barken på timmer. Om man blockar stocken med kedjesågen behåller bladen sin skärpa mycket längre. Att förädla en stock till ett timmerblock tar cirka en halvtimme. Timmerfräsen kan vara kvar på sågverket när blocket sågas. Standardstål finns för timmer mellan 3 och 8 tum. Det går också att beställa stål så att man får exakt den profil man vill ha. Man kan räkna med att producera 2 färdiga timmerblock per timme. Timmerfräsen kan också användas till slät hyvling eller profilering av kraftigt virke, till exempel planktimmer med spont. Den motorsågsdrivna varianten av timmerfräs kräver en motorsåg med minst 3,5 hästkrafters motor. Logosol har ett stort sortiment av svärd och kedjor som passar till de vanligaste fabrikaten av motorsågar. Vi levererar till kund samma dag som vi får in ordern. Logosol lämnar 2 års full garanti på alla produkter. Efter garantitidens slut utför vi reparationer och service till självkostnadspris.